jävla snipern är värdelös. Helvete. Det går dåligt nu det. Nära nu.
vann jävla mig igen. Nej. 449. Ja, vi kör en match till så får det räcka.
Helvete, jag hinner ju inte med. Helvete! Fan, det går ju inte att spela. De är för bra, de jävla robotarna. Stänger av.